Här så vet jag att absolutbeloppet av z är lika med 1. Och jag vet att argumentet för z är lika med pi fjärdedelar. Sådär. Och jag ska ange argumentet i a här då. Jag skriver det här. Argumentet för i z. I z. Sådär. Och här tänkte jag faktiskt inte räkna så mycket, utan jag tänker att jag har, för jag tänkte förklara en princip här. För om jag har en vinkel här, jag kan ta och göra en grön linje här, därifrån, sådär. Så kommer jag ju att ha, här har jag min reella axel. Och här så kommer jag ta min imaginära axel här. Så kommer jag här då, när jag går ner här, så kommer jag ha ett värde A. Och jag kommer att ha ett värde B här. Och den här punkten kommer att ha koordinaterna A plus B i. Sådär. Om jag nu skulle ta och multiplicera det här med i. För det är det som står här. Jag har ett tal Z. Som är a plus bi. Det här är ett allmänt fall. Så. Och så sen ska jag ta i z. Så ska jag multiplicera med i då. A plus bi. Då blir det här då ai. Och så blir det plus bi i kvadrat. Det här blir då minus b plus AI. Oj. AI. Så. Om jag skulle markera den punkten här då, så kommer ju det här att bli då, nu sett att den här linjen blev lite grann för kort. Så där, jag ska ta och förlänga den lite grann. Sådär. När jag då får den här, det här a här, det kommer då att bli på i-axeln. Så då kommer jag att få ett a här uppe. Kan det där vara ungefär lika långt? Där kommer jag få mitt a här. Och så sen det här, det står i minus b. Så att jag får minus b här. Så. Och den här linjen då, nu ritar jag den i lila, så hoppas jag att det syns. Den kommer att komma hit upp någonstans. Så börjar jag där, från origo, och så går jag upp till, oj, så går jag upp till den där punkten. Ska se om vi kan få en rät linje också. Sådär. Den ska nog kanske till och med vara ända dit upp. Oj. Så ska jag flytta på min punkt A istället. Den kommer att hamna här uppe då. Ja, sådär. Och då ska den här vinkeln, den blir 90 grader. Så om jag har ett komplext tal, A plus BI, och så multiplicerar jag det med I. Så betyder det en vridning 90 grader moturs. Så om jag multiplicerar z med i vrids talet 90 grader moturs. Blir det va? Sådär. Så i mitt fall här då, så har jag ju argumentet för z som är pi fjärdedelar. Så argumentet för i z, det får bli då följande. Argumentet för i z, det är alltså det argument som jag hade från början. Pi fjärdedelar. Sedan så ska jag addera en vridning på 90 grader. Och 90 grader i radianer, det är pi halva. Så jag ska skriva då pi halva på det där sättet.
Och så sen gör jag om det här till fjärdedelar, så får jag pi fjärdedelar plus 2 pi fjärdedelar. Så det här argumentet för iz är alltså 3 pi fjärdedelar. Så, i b då, då ska jag beräkna argumentet för minus iz. Minus iz. Och då kan jag göra på precis samma sätt. Nu tänker jag inte göra det. Men om jag nu vrider, eller om jag nu tar minus iz, så kommer jag få en vridning åt andra hållet. Jag kommer att få en vridning, eller en rotering medurs, som är 90 grader. Eller om jag nu har i radianer, så är det pi halva. Jag kan skriva det här också. Pi halva. Så, om det är i radianer. Så om jag nu har då argumentet för iz, det är då detsamma som argumentet för z, som var pi fjärdedelar. Och så sen om jag har en vridning medurs, pi halva, så betyder det att vinkeln är negativ pi halva. Så då ska jag dra bort pi halva här. Och det här är då detsamma som pi fjärdedelar minus 2 pi fjärdedelar, som är lika med minus pi fjärdedelar. Minus pi fjärdedelar ser ju inte så snyggt ut, men då kan jag alltid tänka mig att jag har en negativ vinkel här, som är då pi fjärdedelar. Om jag går åt andra hållet, så kan jag få en positiv vinkel, och då lägger jag till 2 pi på det här. Så det här är lika med minus pi fjärdedelar adderat med 2 pi. Och 2 pi i fjärdedelar är ju 8 stycken fjärdedelar. Så jag får minus pi fjärdedelar plus 8 pi fjärdedelar, som är detsamma som 7 pi fjärdedelar. Sådär. Så utan att behöva räkna allt för mycket, så kan man alltså bestämma argumentet när man multiplicerar med plus eller minus i. Ett annat sätt hade ju varit att plocka fram det här talet på a plus b i form och multiplicera och ta fram vinklarna. Men det tar mer tid och det tycker jag är krångligare. Har man förstått det här, så blir det mycket enklare att lösa en sån här typ av uppgift.